Så, nu är det dags för del 3. Vi måste in och laga paddan, för den gick ju sönder sist, med backen funkar ju inte på den. Så vi får göra ett fäste till pumpen. Så det blir lite grävning efteråt, men vi får se hur mycket vi hinner med. Alltså nu är det bara in och börja skruva. Ja, precis. Så vi kör på. Ja. Det här bra. Vi börjar det. Behöver någon service den här då? Det läcker olja överallt. Kanske inte överallt. Men jag får nog lossa den här slangen och det verkar vara... Ser den här då? Klokopplingen, den har blivit lite skadad bara för att den har på och vandrat av eller... Men den är inte helt kass i alla fall. Det verkar som motorn sitter helt fast utan gummikuddar. Och på det sättet känns det som att pumpen skulle kunna sitta i denna. Om ändå inte motorn... Jag tar en kofot, jag kan känna lite här. Den verkar ju helt stor motorn. Så jag tycker man att pumpen skulle kunna sitta i den här ramen istället. Istället för att det sitter i en kåpa som är gummiöppning, för det blir inte alls lika bra, känns det som. Det känns inte som att det var en bra konstruktion att ha hydraulpumpen i fläckkåpan som är gjord av 0,5 mm skuts. Då kan den sitta och grappa bäst den vill. Det här verkar vara original och det har inte funkat, så att om vi gör på ett annat sätt och det inte funkar heller så är det lika då. Men jag tror att det blir bättre. Nu sitter skyddet bra igen. Han kan hålla på och greppa det bästa vill. Så gör vi ett fäste till pumpen. Så, låt se om det funkar. Ja, kan vi borra där. Man kan slipa på många sätt, men ett halvdåligt sånt här funkar bra med. Och ta ett annat batteri. Ja, en ny batteri. Jag börjar med det andra hålet bara, för står man med ett gammalt borg och gnager så ja, nu står jag inte så länge, men det kan nästan bli härdat där. Då kan jag börja med detta, så kan jag krångla med det efteråt sen. Ifall jag härdat sig någon gång i hålet så kör väldigt sakta. Börjar ni för fort då kommer det bli problem. Så, vi ska ta och bocka till det här fästet lite, så kanske vi kan använda en del av det som är till pumpen. Det var en bit på 70. 35 minuter.
vi höll plåten innanför där och så höll vi upp den. Så jag hoppas att det ska bli något sådär. Vi testar och sätter upp det så. Vi får se. Så, ska vi se om vi kan märka ut hålet här lite. Ska ja, märka av. Inte utanför, i hålet. Ta, vänta, jag får den. Du kan inte ha den kanten emot där. Du får den innanför. Är du med? Var det jag hade, eller? Nej. Så, borrar vi den fort. Ja. Så då. Hämta 2 M10-30 eller något. Ja. Ta vanlig mutter, 2 locking och 4 planbrickor. Ja. Om jag inte hade svetsat den biten så långt där så hade hålen kunnat komma lite bättre. Men det får bli så denna gången. Jag har inte tid att krångla och hålla på att mäta för länge nu. Det måste igång. Så då. Så. Så, det stämmer rätt så bra då. Så, jag klippte av det igen att vi får svetsa det på insidan. Jag får inte loss pumpen annars. Vi börjar med det, så ser vi vad det tar vägen. Så har vi fixat ett litet fäste. Se om detta kan bli bra. Det blir inte så snyggt. Vi har inte gjort så här åt någon kund, men detta är bara till oss. Och det är bråttom dessutom, så att det får bli så. Kan vi ta ner och svetsa? Du säger på att pumpen inte kom in. Ja, nu kommer pumpen in. Men du pratade om att hur så var det att det var när du satt där? Ja, men vi måste få isär det, annars får jag inte emot det. Eller alltså... Då är jag med. Och det är ett riktigt fuskfäste. Men det kommer nog förmodligen göra sitt jobb, hoppas jag. Men det är inte snyggt. Men det är massor i maskinen då, så att... Eller paddan. Just det, vi skulle ha på en kil där. Vi var på den sidan. Vi tar en liten bit bara. Det får duga så. Det ser fint ut. Men, jag vill bara visa hur man inte ska göra. Det ser proffsigt ut med 8 mm plåt som sitter och så sitter det en trea där som är 15 meter bred. Men inte fort i alla fall. Så, nu är det bara att sätta upp det ut och köra fort som... Så, då ska vi se om vi kan få ihop det här. Nu tar vi det snygga fästet. Designa ett Claes huvud. Varför passar det inte? Den har ju suttit i. Här är det svetsloppa i den. Ja, visst tror du det. Jag var tvungen att komma svetsloppa mitt i hålet. Den kunde inte låta bli. Så, nu då. Nu ser ni.
Kanske lika bra i en liten printsock. Det måste vara trångt. Det gillar väl när det är trångt. Mm. Inte nu. Så. Så nu är pumpa på plats. Bara andra fästet på. Precis. Ja, det var ingen fara för det. Ja, det verkar snurra i alla fall. Så det är nog inga problem. Så då. Men de är inte på din sak. Nej. Så då, nu har vi nog dratt allting. Ja, det är pinsat såklart. Ja, nu sitter inte pumpen i det här 1 mm skyddet som hade greppat upp den Björns. Var inte jag som sa det. Ja, då ska vi se, då kommer den här gå emot kåpan, så tar vi skärskiva och skär av skiten bara. Perfekt. Ja, men det är ju så här turbohuv ju. Just där, ja. Där klämman är också, det var ju kanon. Och det är här. Mm. Vi får väl göra om den och flytta upp den lite. Det ena drar med sig det andra. Ja, får vi se om det funkar då. Ja, gött. Då funkar det igen. Perfekt. Ja. Och det ser som att det var bättre nu än vad det var innan i alla fall. Ja. Ja, den andra den höll ju på att glappa ur där, så att det var inte så bra alls. Så det ska nog funka, förhoppningsvis. Tills nästa gång. Vi ska bara fixa till kåpan också, så kan vi köra. Ja, nu har Björn kört här en stund igen. Ja. Och nu funkar backen igen. Nu kan jag inte glappa i den där kåpan som satt där som bara var i 1 mm blå typ. Det blir inte det snyggaste fästet och snyggaste utskärningen, men så. Nej, för om det skulle vara till den kunden skulle du ha gjort det mycket snyggare här. Ja, det hoppas jag i alla fall. Annars hade de nog inte haft några jobb. Det är ju bara till oss och vi har lite bråttom, så att det fick bli så på den här. Och man kan ju fixa tiden när man har mer tid. Ja, precis. Nu är det bara lite service kvar på den, för den läcker olja lite här och var, men det tar vi sen. Ja, men vi kör på igen, eller kör på med nästa. Ja. Ja, plåtarna kom till containerna, så att det är lite tidigt, men det blev så.
Så vi får ta lägga in den på något lämpligt ställe här. Så vi tar och kör på. Så, låtarna får ligga ett tag till vi ska ha dem. Här tom, men nu är den full. Tyckte ni om det är magiticket så får ni gärna tycka tummen upp. Eller säger du, Claes?
Så, nu kommer vi inte längre i det här del 3-klippet. Vi har lite annat vi måste fixa med, så vi får fortsätta här i klipp 4 med att gräva ut det här 018-et och sätta upp profiler och lägga plattor så att vi kan få dit containern någon gång. Så vad du säger om det, Björn? Ja, hoppas att det inte är allt för mycket jobb kvar. Nej, det kan vara gott om lite ösregnar också. Ja, det här blir nog riktigt bra. Ja, vi får hoppas på det. Ja, men vi kör på det. Ni får ha det. Tack för att ni har tittat. Ha det. Hej. Hej.